Men den här texten från New York Times handlar ju just om så här att deras take är egentligen att vad som hände i Kapitolium är ett dåligt omen för den populistiska högerrörelsen. Och så pratar de om, de citerar här en analyst på från Frankrike som säger att it says two things, if you elect them they don't leave power easily and if you elect them look at what they can do in calling for popular anger. Och deras take är då att ja, men det här kommer att göra att högern tar avstånd från den här populistiska rörelsen och sådär. De tror att det här liksom kommer att få ringa på vattnet ut till resten av världen. Det är inte en dålig text, jag är inte 100 säker på att jag håller med om, men Hynek Pallas lägger till det här, och det här tyckte jag var väldigt intressant, att han pratar om att den här bulletinhögen, eller det som jag brukar omväxlande kalla kulturkrigshögen, den populistiska högen, brunhögen, vad man nu vill kalla det, alltså den höger som är någonstans i gränslandet mellan typ Moderaterna och nazismen. Och deras motsvarighet till det var inte riktig socialism kommer strax. Trots att man vet att extremerna alltid möts, så är det som sker häpnadsväckande att se. Vänstern gjorde bort sig för ett par decennier sedan. Nu står andra med mysbyxan nere. Hans poäng är då att han drar ju en parallell till när det finns vänstermänniskor som säger att ja, men Stalin var inte riktig kommunism, vilket är mer eller mindre en meme. Och att högern som alltid klagar på det här kommer nu att göra exakt samma sak, och de kommer säga att ja, men det här var inte riktig högerpolitik, det här var inte riktig högerpopulism. Det är inte alls där det leder till. Och så fortsätter han att det är förstås noll slump att centraleuropeiska ledare redan är vigast i det här spelet. De har försprång, men hela det semantiska tjafs som pågår kring om det var kupp är svensk motsvarighet till kortbortblandning. Det avtäckte också genast min första känsla kring bulletin. Och så pratade han om att SvD-ledare hade aldrig publicerat de här grejerna. Så att... Och ja, jag skulle också säga att det är sant om Stalin. Men jag tycker att det är intressant att man pratar om hur det här kommer att bli deras motsvarighet. Därför att om man ska acceptera... Liksom, ska man vara populistisk höger i det här läget, så har vi precis sett en uppvisning av vad som är den logiska slutpunkten för deras typ av retorik. Det här som alla håller på att varna om. Det är intressant att se. Att nu kommer de att behöva förklara att på något sätt... De börjar ju med att skylla på så här, det var inte alls Trump-fans, det var Antifa. Och det kommer inte de allra flesta att köpa, för det är uppenbart osant. Då måste de hitta någonting nytt. De måste alltså försöka förklara varför man ska stötta deras politiska linje. När vi precis har fått ett ganska blodigt bevis på var deras politiska linje leder. Och då är hans förklaring då att man håller på med nu och blanda bort korten. För att man ska slippa göra det. Och det är intressant. Alltså, bortblandningen är uppenbar. Det är det där, Esterix pratar inte ens om Kapitolium. De låtsas att det aldrig har hänt. Och försöker istället flytta fokus till Twitter-censur. Trump gör exakt samma sak. Alla Trump-supporters gör samma sak. För de vill inte prata om det här. Därför då måste de prata om att... Oj, den politik och den retorik vi har haft nu i flera års tid ledde till det här. Och det vill man inte ta ansvar för.